Det som börjar med en revolt på Kievs frihetstorg mynnade ut i våld och människor i sorg. Vilken sida står du på? Det finns inte bara två. Ryssland ockuperar Krim, en tysttalande taktik. De säger vi vill ingenting, bara hindra kalabalik. Putin i bar överkropp, ingen vågar säga stopp. Inget tal om intervention, men Sverige flyttar fram sin bas. Ingen vill införa sanktion, för man är beroende av gas. Men alla sitter spänt, för det är någonting som händer. Det är ett kallt krig.